Så Fredrik, här har vi den, Hit Parade Stars of Hockey. Tredje uppifrån. Streckkoder och, ja, du ser, jag kan inte ha fuskat med den här. Visst tänker jag att du litar på mig ändå, men den sitter där den sitter. Vi kör igång. Lycka till, hoppas vi på något trevligt. Det går ju lite fort det här breaket, men vad ska man göra liksom? Vem har vi? Det är Joe Newendyke. En gammal klassiker. Oh, snygg i alla fall. Jävlar. Snygg auto. Och enligt mig en bra spelare, men... Ja, där kommer jag med. Ska vi se om vi kan få skärpa på de här hologrammen. Det brukar vara svårt. Nej. Men i alla fall äktesintyg med från AJ Sports World. Och en NHL-logga faktiskt till och med. Så den är ju schysst. Tack så mycket Fredrik.